طب تقعد بس انا دور وبعدين nu har jag försökt se mig inne där. Sist förra året när jag och Kevin filmade så var det bara fotoceller. Nu är det skjutare på insidan. Och det är bra tycker jag. Så det är en snabb modernisering. Det är ursprungliga lapparna som vi ser här. Våning 4. Kolla den där tycker jag. Det är speciella dörrar. Korgen är fin. Bottenvåning. Entré.